Shalom och välkomna till ett nytt veckoprogram med nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag. Jag läser hur man i Norge nu så får judarna 7,2 miljoner för säkerhet omkring norska byggnader och så. De får dem ifrån regeringen och pengarna ska gå till förstärkt säkerhet. Ingen ska behöva vara rädd för att utöva sin tro i Norge, säger justitieministern Grete Faremo. Hon betonar dock att det här är ett engångsbelopp och en uppföljning av de 4,95 miljoner som de mosaiska trosamfunden i Oslo och Trondheim fick för några år sedan efter ett attentat mot synagogan i Oslo den 17 september. Tre år senare, alltså 2009, så fick judarna i Trondheim ytterligare 300 000 kronor till säkerhetsåtgärder. 2002 så fick de mosaiska trosamfundet 6,5 miljoner, också det avsedda för säkerhetsåtgärder. Och nu har man alltså fått ytterligare 7,2 miljoner för att kunna höja säkerheten runt synagoger och ambassader och vad det nu kan vara för någonting. Israel öppnar nya vägar nu på Västbanken. Det är den ökade stabiliteten och det är minskad terrorism i bland annat Judén och Samarien som gör att flertalet vägspärrar nu kan öppnas. Det här är ett led i att förbättra palestiniernas livskvalitet. Och så har den civila administrationen i Judén och Samarien beslutat att avveckla flera vägspärrar på Västbanken. De avvecklade kontrollplatserna som nu har ytterligare öppnats. Det är 6 vägar det gäller i närheten av Tulkarem, Nablus, Balat och Ariel. Så att sedan 2008 så har Israel avskaffat 30 stycken bemannade kontrollplatser, vilket betyder att det i dagsläget bara finns 11 stycken kvar. Och de flesta av dem de ligger längs den gröna linjen. Det är alltså en ökad stabilitet som har gjort det möjligt för Israel att dra in de här olika vägspärrarna och kontrollstationerna. I tidningen Dagen här för några dygn sen så läser jag en insändare. Rubriken heter Bilda och Diakonia bör lämna Israel i fred. Det är Henry Nordin som skriver insändaren och han säger att i sin goda iver att stödja palestinska kristna som utan tvekan har en problematisk situation så har Diakonia Bilda tyvärr valt ett anti-israeliskt förhållningssätt. I Mellanöstern understödde man fullständigt onödiga provokationer mot Israel med avsikt att framställa landet som den skurkstat som Lars Ohly utnämnt Israel till. Diakonia och Bilda arrangerar Israel fientliga indoktrineringsresor till Israel och på hemmaplan diverse aktiviteter i samma anda. Därigenom förleder man kristenheten att inta en negativ och kritisk attityd mot Israel och åstadkommer därmed att kristna tar avstånd från Guds ord och Herrens klart uttalade vilja beträffande Israel och det judiska folket. Att skapa illvilja och hat mot Guds land och folk kan Bilda och Diakonia med förtroende istället överlåta till Hamas och Mahmoud Ahmadinejad i Iran och istället lägga sin energi och kraft på allt gott som man kan åstadkomma på andra platser och i andra sammanhang. Debattören skriver också att jag rekommenderar Bilda och Diakonia att antingen ställa upp för Bibelns syn på Israel eller lämna Israel och det judiska folket i fred. Glöm inte att dagens ofullkomliga och hårt pressade Israel idag är mitt i den profetiska processen. Ja, det var ett debattinlägg i tidningen Dagen som jag läste.
Från Kanada så har jag erfarit att man har fått en chockerande rapport hur det är med muslimska skolor, och där man nu vet att barnen utsätts eller får lära sig antisemitism på allra högsta nivå. Man får lära sig att judar är sluga, de är listiga, de är opålitliga. Men nu har det här kommit fram i rampljuset, så får vi se vad Kanadas regering tänker ta itu med det problemet på de skolorna där. I det senaste numret av tidningen Inblick så är det en väldigt bra artikel, eller den heter Fritt ur hjärtat, och det är pastor Hans Marklund som skriver. Rubriken för det här inslaget är Stå upp för Israel. Och det är jag läser bara delar. Han säger så här, att när en jude ska semestra i Europa så uppmanas han att inte tala hebreiska, inte visa den israeliska flaggan, inte använda kippa offentligt, inte resa i stora grupper och inte besöka samma platser regelbundet, inte lägga upp sina bilder på Facebook och inte ta emot inbjudningar från lokalbefolkningen. Han bör kontrollera att hotellet har säkerhetsvakter, och för övrigt bör han hålla en låg profil. Så känsligt kan det alltså vara för en jude att semestra i Europa. Han fortsätter att säga att brännmärkningen av Israel i västvärldens massmedia medverkar till att bygga upp de antisemitiska strömningarna, som i sin tur skapar en acceptans för hat och våld emot staten Israel och det judiska folket. Och så ställer han ett intressant påstående. Han säger, var tog församlingens rakryggade hållning och stöd till Israel som nation och till det judiska folket vägen? Vi har stigit ner från muren, säger han, i vårt aktiva stöd för judarna och Israel. På grund av fruktan och av rädsla för att inte vara religiöst politiskt korrekta har vi plockat ner våra Israelflaggor i kyrkorna. Vi har ersatt våra välsignelseböner för Israel med tankar av tolerans, så att ingen oavsett religiös bakgrund ska stöta sig. Vi har kommit ganska långt bort från den bibliska tanken att välsigna Israel och önska Jerusalem frid. Ni vet, känner till om attentatet för några månader sedan i Toulouse i Frankrike. Och då säger bland annat Frankrikes utrikesminister så här, och nu citerar jag Hans Marklund. Frankrikes utrikesminister talade också och sa, angrepp på judar i Frankrike är ett angrepp mot alla våra 65 miljoner invånare. Vi kommer att göra allt för att inget som denna otroliga tragedi någonsin ska få hända igen. Ja, han efterlyser alltså, Hans Marklund, att de kristna står upp istället, som vi har gjort i tidigare tider för Israel. Jag kan säga att jag precis har spelat in just en DVD-tv-serie om Palestina och deras argument och Israel och löfteslandet, som kommer nu om några månader, där jag tar upp hela den här problematiken i 4 program. Det tar ungefär 2 timmar att titta och lyssna med bildmaterial. Sveriges Radio har en korrespondent, en Mellanöstern-korrespondent. Hon heter Cecilia Udén. Hon brukar vara väldigt kritisk emot Israel i inslag efter inslag. Och hon stöder sig bland annat, säger hon, på ett FN-organet, OCHA. Och vad är det för någonting då? Jo, där finns en man, han heter Khulod Badawi. Och det var han som spred den här ökända bilden där en palestinsk man bär på ett blodigt barn. Och Badawi påstod att barnet hade dödats av israeliska soldater. Det visade sig dock att den här bilden var en förfalskning. Den var tagen redan 2006 och flickan hade dött i en trafikolycka.
Trots Israels protester så sitter den här mannen Khulod Badawi kvar på sin OCHA-post. Man har inte ens bett om ursäkt. Och det är ju väldigt märkligt, tycker man, att Sveriges Radio låter den här korrespondenten då, Cecilia Udén, använda sig av den här typen av argument och nyhetskällor. Hon har också en annan som brukar kallas för grönsakshandlaren i Gaza. Enligt den här rapporten så ska Israel ha förstört över 60 EU-finansierade biståndsprojekt inom området C på Västbanken sedan början av 2011. Och när man i Israel fick reda på de här lögnerna så gick man ut med ett beriktigande. Israels utrikesministerium skickade under måndagen ut ett pressmeddelande där man uppgav att istället så har 119 biståndsprojekt godkänts under 2011 i det här området som man då kallar område C. Jag förstår inte hur man från Sveriges Radio kan använda en sån här korrespondens och, som använder så här så kallade experter från FN, som han kallas, den här lögnaktige mannen, eller grönsakshandlaren ifrån Gaza, vem det nu är. Israel säger att man har under Västbanksområdet och Gaza alltså, så har man hjälpt till att bygga upp 30 universitet och högskolor på Västbanken i Gaza. Medelhavsländerna har ökat markant och barnadödligheten har minskat drastiskt. När Israel tog över Västbanken fanns det bara el- och vattennät i de större palestinska städerna. Idag har en överväldigande majoritet av palestinierna tillgång till el och vatten, till skillnad från till exempel befolkningen på landsbygden i de omgivande arabländerna. Om det var så att Israel hade för avsikt att göra livet surt för palestinierna för att få dem att flytta, ja, då måste man säga att hela den här israeliska politiken då, att hjälpa till och bygga upp och rusta, som man har hållit på med nu i 45 år, då är det en fullständigt felaktig investering. Nej, det är så att Sveriges Radio får nog se upp med sina nyhetskällor i framtiden, så att sanningen kommer fram istället. Den israeliska börsen, där är det högtryck. Trots alla hot om nya krig så går börsen i Tel Aviv som tåget, fast säkrare skulle man kunna säga. Mitt under kriget mot Hezbollah till exempel 2006 gjorde den stabila amerikanska storinvesteraren Warren Buffett sin första investering i Israel. Med en avkastning på 7,6% så toppar Tel Avivs index Bloombergs nya rankinglista över världens mest riskfria börsinvesteringar. Hongkong till exempel kom tvåa med bara, inom citat, 6,7%. Israels ekonomi växte förra året 2011 med 4,8% och den väntas växa ännu snabbare under de kommande åren som ligger framför här. Jag har en bild också här på en ny skyskrapa som är på väg upp nu i Tel Aviv. Den ska bli 70 våningar hög. Den blir alltså större eller högre än de vi brukar åka upp med grupperna för att få en utsikt över hela området där i Tel Aviv. Den kommer att bli 240 meter hög. Det är väl kanske, jag vet inte, men kanske dubbelt så hög som Turning Torso i Malmö, som vi är glada och stolta över. När pengarna räcker och taket kommer på plats så blir Eurocom 2 våningar och 6 meter högre än den hittills högsta byggnaden Moshe Aviv Tower, där vi som sagt brukar vara uppe med våra grupper när vi besöker Tel Aviv. Ja, det var lite nyheter från Israel. Jag heter Dan Johansson. Jag önskar dig shalom och lehitraot.